Bra! Bra! Duktig tjej! Oj, oj, oj! Du är galen! Du är galen! Du är galen tjej! Ja, du är galen tjej! Oj, oj, oj! Ja! Vännen. Hej, hallå. Gud, vattenpaus. Gud, vattenpaus. Bra. Där den då. Ta den då. Ta bara den. Oh, kul. Oj, oj, oj. Du dansar i bild, Mira. Du dansar i bild, Mira. Ja. Galling, galling. Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Ja, jag tror den är död nu. Jag tror den är död nu, Mira. Sitt. Bra, hundra dig. Ja, den där. Det är himla kul, va, den. Ja. Bam. Ska man säga då? Ska man säga då? Tack, tack. Bra. Bra, Mira. Duktig tjej. Bra, fortsätt. Det är så konstigt den rollen. Hör du, Mira? Hör du, Mira? Bra, duktig. Ja, duktig.